inslaget presenteras av Helly Hansen, LDL Media och HMK Yrkeskläder. Fisket i Sverige, det är till och med den vanligaste hobbyn som finns. Den är ju så pass enkel och det går att göra i princip var som helst. Så den är störst i Sverige som en hobby, fritid. Ja, och hos er så finns det idag ett väldigt enkelt sätt att sätta igång och fiska. Berätta lite grann om det. Då har vi ju ett egentligen för mer lämpat för yngre generationen då, för barn egentligen, upp till 16 år. Och då har vi en kampanj som heter Börja fiska. Och det är ett samarbete mellan flera butiker i Sverige, Sportfiskarna framförallt och Abu Garcia samt Sveaskog som har lite fiskekort då. Och det är ett billigt, enkelt sätt med allt nästan du behöver för att börja fiska egentligen, på riktigt. Det innebär att du går in på närmsta sportfiskebutik och köper loss ett fiskesätt egentligen för unga då. Och då har man lite olika sorter att välja på. Men det lämpar sig för alla typer av fisken också. Så att det är ett sätt att prova på sportfisket då, till ett överkomligt pris då. Det kostar 399. Då får man får välja bland tre olika sätt. Vi har två haspelsätt i två olika längder och sen har vi ett inkapslat sätt för kanske de lite yngre. Det finns två olika varianter av spinnutrustningen då. Den kanske mest vanliga som man träffar på i Sverige är en haspelutrustning. Samma rulle fast två olika längder på spöt. Så lite olika på hur mycket man är van och så vidare. Ålder kanske. Haspelkittet då, som sagt, det mest vanliga i Sverige för nästan alla typer av fiske. Funkar som sådant. Ja, du börjar med att ha linan så nära klingan som möjligt då. Och du tar tag i linan med ditt pekfinger, viker över bygeln som sitter över där. Och då är linan frikopplad helt. Sen laddar du och svingar du och så släpper du fingret precis när du har som mest laddning i spöt då, så att du kommer dit du vill. Och sen är det bara att veva hem egentligen. Nu fiskar jag med en jig som jag studsar fram på botten mer eller mindre. Att det är där vi för tillfället tror att fisken står. När man då har hämtat ut sitt introduktionskit, behöver man komplettera mycket eller är det nästan bara att gå ut? Egentligen är det nästan bara att gå ut. Man behöver komplettera lite beten och sådär. Några spinnare, lite jiggar, skeddrag som du fiskar med då. Lite tafsar liksom. Så det är väldigt få grejer som du behöver lägga till egentligen. Men spöt har du där, linan har du där, rullen är där. Allt är kittat och klart egentligen. På med ett bete bara, så bara köra. Det finns dagkort för 75 kronor och då finns det årskort för 380, 200 kronor för ungdom då. Och de finns att köpa bland annat hos oss, men också på turistbyrån. Så man får alltid kolla, det är din skyldighet att ha koll på vad det gäller för regler och så vid ditt fiskevatten. Men just här då är det fiskekort. Bra fiskevatten centralt i Västerås, vad kan vi hitta då? Du har ju Mälaren, hela Mälaren, och den är ju ganska stor. Men på närmsta brygga egentligen, ut på Björnen kan man gå ut på bryggorna och kasta lite, meta lite. Det är väl det närmsta du kommer då, förutom Svartån då. Ur en säkerhetssynpunkt, vad ger ni för råd till både nyblivna fiskare och kanske lite mer erfarna? Vad ska man tänka på när man är ute och kastar bland folk? Ja, det gäller ju hela tiden att se till så att du inte krokar närmsta grannen liksom, om du fiskar väldigt tätt in på varandra. Men det gäller också att ha med sig bra verktyg och grejer ifall olyckan skulle vara framme. En rejäl tång om kroken sätter sig i armen eller något sånt där. Första förband, alltid bra att ha oavsett vad du gör ute i skogen då, ute i naturen. Det är väl egentligen det. Och sen såklart en mobiltelefon om det skulle vara en allvarligare olycka så att säga. Men framförallt att ha lite koll, lite tänka till lite vad man kan tänkas behöva om olyckan skulle vara framme. Och sen har vi det inkapslade kittet också. Mycket enklare att kasta med. Åtminstone. Du lämnar ungefär samma
längd från spötoppen till betet då, som på Aspel-kittet. Men istället så funkar inkapslad rulle med en knapptryckning egentligen. Du håller in knappen när du vill börja kasta. Du laddar spöet och så släpper du när betet ska iväg då, så att säga. Och sen är det bara att veva hem. En gång till, knapptryckning och kastar iväg. Sen är det bra att se till så att man har spänd lina här hela tiden så att den inte blir lite trassel i rullen. Så man ser hela tiden kontroll på linan. Den frambromsade slidbromsen på Haspel-kittet, så har vi med det här ratthjulet där, så har vi bromsen. Så ställer jag ner den, då blir det lättare att dra ut. Och ställer jag åt den lite mer, då blir det svårare. Nu är den nästan knallhård, så vi ställer lite lagom. Ja, och det går även väldigt bra att låna kittet över sommaren också. Och då lägger man en deposition på 200 kronor. Men då får man inte med metspöet då för tillfället. Och sen fiskar du hela sommaren. Du provar kittet ordentligt. Sen antingen lämnar du tillbaka det 15 augusti senast. Och får tillbaka pengarna då. Eller lägger till 199. Får du med metspö också och får behålla ditt kit då egentligen. Inslaget presenteras av Helly Hansen, LDL Media och HMK Yrkeskläder.